Vi behöver hjälpa konsumenterna att göra bättre val med allt från kostråd, certifiering, konsumentguider etc. Och få in den här hållbarhetstänken tillsammans med det tänket som förut har funnits ganska mycket kring näring. Ja, men jag heter Line Gordon. Jag är då både forskare och vice forskningschef på något som heter Stockholm Resilience Center som ligger på Stockholms universitet och är ett tvärvetenskapligt forskningscentrum som jobbar med hållbarhetsfrågor. Jag tycker att det här är ett otroligt spännande forum. Alltså det är så väldigt många olika typer av aktörer. Och jag som jobbar med och forskar på hållbarhetsfrågor. Vi kommer ju överens om då, världen har nu kommit överens om en ny utvecklingsagenda i princip. Vi har satt upp nya utvecklingsmål, de här hållbarhetsmålen då, och vi har kommit fram till ett nytt klimatavtal. Och i båda de här frågorna som är otroligt centrala för en omställning till hållbar utveckling så finns mat som en av det som man verkligen kan göra någonting åt då för att nå de här målen. Och då behöver man ju samla aktörer från liksom folk som jobbar inom offentlig sektor, restauranger, livsmedelsproducenter och se vad kan olika typer av aktörer göra. Så det är på något sätt så känner jag att det är folk som verkligen är förankrade på marken, gör jättespännande saker och sen så, men som även har bäring på hela den här hållbarhetsagendan. Så att det är otroligt spännande faktiskt. Jag tyckte alla de här inledande föredragen som jag lyssnade på var ju otroligt fascinerande. Allt från liksom unga, nya bönder som kommer in och, på en, och försöker tänka om hur jordbruket ska se ut i framtiden. Till nya aktörer i livsmedels, alltså i handeln och så. Så det är jättespännande. Sen är det kul att få prata med folk också, bara mer informellt. De samtalen som pågår är intressant. Och nu, vi sitter just nu och diskuterar hur ska vi... Det är så lätt att man bara drar all köttproduktion över en och samma kant och säger att köttproduktionen är dålig eller vi äter för mycket kött i världen. Men alltså, det finns jättemycket köttproduktion som även sker på ett väldigt bra sätt. Så hur kan man lyfta liksom, den bra produktionen och att det är den som man ska konsumera och äta mer av? Så de typerna av samtal är jättespännande.